Hej och välkomna till min kanal Lostrande 36 och idag ska jag visa en sån fri energigenerator. Den har ingen batteri i sig, men den har mycket energi och den är gjord av el. Och om ni vill, ni kan klistra fast era logo här, till exempel jag har gjort det. Och om ni vill, ni kan lägga den här generatorn upp på era jobbarbord eller här. Jag tycker att det är jättefint. Och plus, om ni vill köpa den här generatorn, ni kan skriva bara ekonomin.se och det är mitt jobb och ni är jättevälkomna där. Hej då, hej då!